Hej! Nu ska vi visa dig hur man installerar ett Glue Smart Lock på en dörr som har både vred- och nyckelcylinder på insidan av dörren med hjälp av Glues kompatibilitetskit. För att utföra installationen kommer du behöva ett Glue Smart Lock, ett Glue kompatibilitetskit, en platt skruvmejsel, en stjärnmejsel, en tång och din hemnyckel. Vanligtvis ser låset ut på sättet som vi visar i denna video, men det kan skilja sig på din dörr. Läs manualen för ditt lås för mer information. Sätt tejp över cylindern och handtaget på utsidan av dörren så de inte faller ur under installationen. Lossa på cylinderringen genom att skruva en platt skruvmejsel i hålet som normalt sitter på undersidan av cylinderringen. Ta loss cylinderhylsan genom att trycka stiftet på undersidan med hjälp av insektsnyckeln. Sätt i din nyckel och vrid så den pekar mot klockan 10 och dra ut den högra cylinderproppen med hjälp av tången. Vrid därefter nyckeln så den pekar till klockan 14 och dra ut den vänstra. Cylinderproppar kan se olika ut beroende på din dörr. Använd din stjärnmejsel och skruva ut de 4 skruvarna. Ta därefter ut cylindern. Skruva bort handtaget med hjälp av en stjärnmejsel och ta sedan bort plattan med vredet. Sätt i medbringaren och skruva sedan fast D-plattan. Mät med hjälp av guiden i manualen så att medbringaren är rätt längd. Sätt dit täckplattan från kompatibilitetskittet och skruva fast handtaget igen. Skruva fast dörrplattan. Dörrplattan kan sitta både med fliken uppåt eller åt sidan beroende på om du vill montera ditt Glue Smart Lock vertikalt eller horisontellt. Sätt adaptern på medbringaren. Skruva fast ditt Glue Smart Lock med hjälp av insektsnyckeln. Nu är det bara att installera appen för att börja använda ditt lås. Klart!